I Zoom kan du dela med dig av någonting som du vill visa, till exempel en webbsida, ett dokument eller vad som helst som du annars har på din dator. Och det gör det enklast genom att klicka på Share Screen och bocka för den här som heter Screen. Och så klickar du på Share. Vad som händer då är att du visar det som finns på din skärm. Du kan, som jag sa också, växla till att visa ett dokument, en PowerPoint eller egentligen precis vad som helst som du har möjlighet att plocka fram. Och när du inte vill visa någonting längre så klickar du på Stop Share. Om vi går in på Share Screen igen så kan jag berätta att allting som du har i din dator visas i olika fönster. Om det är så att du enbart vill visa till exempel din PowerPoint så kan du också bara klicka att visa din PowerPoint. I sådana fall kommer du inte riskera att visa någonting annat, till exempel dina mejl. Så att där kan du göra vilket som. En sak, om du ska visa en film så rekommenderar jag dig att du klickar i Share Computer Sound och även den här då, Optimize Screen Sharing för videoklipp. Det gör att alla deltagare i rummet både ser och hör filmen när du spelar upp den. Här är det min deltagare Lilly som visar sin skärm från mobilen. Och jag behöver avbryta henne och det kan jag göra som värd genom att klicka på View Options och Stop Participant Sharing. Lycka till med din delning!